Hej och välkomna till ett program från Trosgnistan. 30 minuter med Trosgnistan. Jag som är programledare, jag heter Göran Duveskog. Och mina vänner, med mig idag så har vi en mycket viktig gäst här. Det är min egen bror, David Duveskog. Välkommen. Tack så mycket, Göran. David och jag, vi har växt upp tillsammans. Våra liv sammanflätades, allt från barndomen. För det är bara ett år som skiljer oss. Och vi är ju faktiskt gifta också med varsin syster. Och ganska tidigt i tonåren drabbades vi av det som vi kallar kallelse. På det sättet kom vi in i Trosgnistans mission. Jag kom upp som evangelist till Edsbyn, Bollnäs. Och David, några år senare kom du till Gävle. Mm. Vilket år var det? Det var ju 1974 då vi hade gift oss. Som vi flyttade till Gävle och fick vår första tjänst i församlingen där. Under tiden jag var i Gävle så gjorde jag också min vapenfria tjänst på sjukhuset, på administrationsavdelningen i Gävle, och började också köra taxi. Från 74 till 77 arbetade jag då i det som då var Gävle fria församling. Anna-Britt hade ju varit ute i 2 år med Kurt och Ingegärd. Mm. Det här med att jobba i Kenya, det låg väldigt starkt på hennes hjärta. Mm. Men hur tänkte du när du hör henne nämna om att hon skulle vilja arbeta där som missionär? Mm. Hur tänkte du då? Jo, det var ju så att hon hade ju varit ute med Kurt och Ingegärd från 70 till 72. Och hade ju detta i sig med missionen när vi träffades. Och redan faktiskt första kvällen när vi fann varandra så tog vi upp det här. Jag hade faktiskt sökt en lärarutbildning. Jag hade tänkt att jag skulle gå den vägen. Men Anna-Britt var noga med att betona att för hennes del gällde det en kallelse. Och det blev ju så. Jag kom i församlingstjänst samtidigt som jag då jobbade som sagt en del vid sidan. Och sen fick vi förfrågan att åka ut. Först kom Kurt till oss redan 75. Då hade vi bara varit ett år i Gävle. Och vi tyckte väl att vi stod i ett väckelseskeende. Flera blev döpta, flera blev frälsta. Och jag kände mig inte mogen. Jag var ju också då bara 22 år gammal. Och vi hade nyss fått vårt första barn. Så då sa jag till Kurt, vi är inte mogna än. Men kom tillbaka om några år. Och 1977... blev det då i maj månad som vi åkte ut. Vi avskildes här i Betelkyrkan, i den här vackra kyrkan. Den var inte så fin på den tiden. Men vi hade postkonferensen här 1977. Jag tror det var den första postkonferensen. Kom du ihåg det, Göran? Ja, jag har ett minne av det. För vi köpte ju den här kyrkan 1977. Ja. Men vi hade börjat hyra den lite tidigare. Ja. Men David, när ni åker ner till Arlanda. Ja. Ni har ju redan då 2 små barn. Ja. De var inte gamla, Deborah och Marcus. Nej, Marcus var inte, han var inte 1 år och Deborah var 2 år. Och på den tiden var det ju lite större att åka ut. Vi visste att det var flera år. Och de närmsta följde med ner och vinkade av oss och sjöng då att den här sången vi brukar sjunga, att vi ska mötas i himlen. Tänkna släkt och vänner. Ja, tänkna släkt och vänner. Alla mötas där. Det låter som ett riktigt avsked. Ja, det blev ju nästan den känslan. Men David... och svärmor var med och hon grät när vi lämnade Sverige. Ja. Men det var ju ett oerhört stort steg. Idag reser folk hässan och tvärsan över hela världen. Så kanske inte det känns riktigt lika. Men då var det... Och det var ju också mycket primitivare där ute. Ja, 1977 då hade vi etablerat missionen, eller missionen var etablerad i Korea, Komotobo. Och vi var ju helt inställda på att vi skulle åka till Komotobo. Det var där Anna-Britt hade jobbat tidigare, där hade de kliniken och arbetet. Men Kurt var väldigt strategiskt tänkande. Han tänkte det att det måste till en bibelskola i det här snabbt växande arbetet. Och de hade ett land i Migori där de hade en kyrka. Och han hade en vision för att det här måste växa. Här måste det till en sund bibelundervisning så att det inte bara blir halleluja-träd som han kallar det ibland. Utan att det blir en fin undervisning. Så min första uppgift var ju att vara med och bygga en bibelskola. Jag skulle bygga ett hus också, för vi hyrde ett hus. Bodde ju väldigt enkelt. Vi hade bara regnvattentankar och vi hade ingen elektricitet i huset. Men när man är ung, Göran, i 20-årsåldern, då ser man utmaningarna och man kan ta det på ett helt annat sätt.
Men David, du var också med och tog initiativet för att missionen skulle komma in i Uganda. Berätta. Ja, det blev ju några år senare. Det var ju Idi Amin styrde i Uganda när vi var där. Och vi hade ju hört talas om att det blev förföljelse och så vidare. Sen kom det några predikanter ner från Uganda till Kenya. Och vid en händelse så kom de till Komotobo, för de hade mött någon som hade talat om Komotobo. Och vi mötte dem då 78-79, och de jobbade med oss ett tag. Och det var ju precis då i slutskedet av Idi Amins tid. Han fördrevs ju från landet 1979. Och då åkte de tillbaka till Uganda och startade upp ett arbete och inbjöd oss att vara med i det här arbetet i Uganda och var med och grundade då det som blev Trosgnistans partnerförsamlingar, en, kan man säga, inhemsk pingströrelse i Uganda med svensk anknytning. Och där var ju du med, Göran. 1980, början av året där, så gjorde du och jag den första resan in till Uganda. Och jag glömmer ju aldrig den där resan, för det var ju väldigt speciellt. Det var ju precis efter kriget. Tanzanianska soldater var de som skyddade folket eller som fanns i landet, för de hade ju drivit bort Idi Amin. Och så hade vi en kampanj, kanske en av de första evangeliska kampanjerna som utlänningar hade du och jag 1980, början av 1980 i Uganda. Fantastiskt. Och sen har ju både du och jag varit där flera gånger, och vi har kommit upp alltså till norra Uganda för att David, det var ju ett fruktansvärt inbördeskrig, ja, också efter då att Idi Amin, ja, och den nya regimen, ja, och missnöje och klanbildningar, och så uppstod denna fruktansvärt grymma rebellrörelse. Mm. 21 år så lamslog det norra Uganda. Men vi fick vara med och bygga ett center där uppe i Kitgum. Mm. Och du har varit där också, David. Ja. Om jag får gå tillbaka lite grann så 1982, då skulle vi ta in en hjälpsändning till Uganda. Och det var Betelinstitutet i Osa som var med på den där. De skulle skicka ut container. Det skulle byggas ett containerhus. Jag tror vi kan visa en liten bild på det också. Från den här första, ja, första resan var det ju inte, men när vi tog in hjälpsändningen. Och jag minns när jag kom till gränsen. Då hade vi kört in lastbilen, men den kom inte över på andra sidan. Trots att vi från Ugandas ambassad i Nairobi trodde vi hade fått alla papper. Men det var ju krig i vissa delar av Uganda då, runt Kampala. Och de vägrade ta in den och sa att ni har inte rätt tillstånd. Ja, men hur kan man få det, sa jag. Ja, det är bara i Kampala ni kan ana det, sa de. Ja, då fick jag sätta mig i bilen tillsammans med Emanuel och bröderna och åka till Kampala. Och när jag träffade då på finansdepartementet där som skulle ge den här tillståndet, så sa han, du får lämna din ansökan här, det tar 2-3 veckor. Och sekreteraren vägrade släppa in oss till sekreteraren, då första sekreteraren. Och vi var helt lamslagna. Vi stod och tickade pengarna här, och lastbilen stod i ingenmansland mellan Kenya och Uganda. Så jag sa, vi går ner till bilen och vi ber till Gud. Så satt vi i bilen och bad till Gud. Så bara slog det mig en tanke. Gå upp på högsta chefens kontor. Gå rätt förbi sekreteraren och sätt dig rakt framför honom i rummet. Så kom vi in. Sekreteraren stoppade oss. Då har ni någon tid. Svarade inte henne. Öppnade dörren. Gick in rakt in till då han som var egentligen Obotes närmaste person i finansdepartementet. Och la fram hela ärendet. Och då hade han en koppling till Sverige. Och då så sa han, vi ska hjälpa er, sa han. Och så gjorde han hans telefonsamtal. På en halvtimme hade jag alla papperna klara. Fantastiskt. Och kunde åka tillbaka till gränsen. Men det stod i papperna att allting i containern skulle gå igenom 100%. De skulle gå igenom varje dag. Förstod jag, det skulle ju ta dagar att plocka ut alla de där grejerna. Så jag var ju lite orolig. Men när jag kom fram med det där pappret så var det ju ingen av dem som ville hålla på att gå igenom den. Utan det räckte med att visa fram pappret så fick jag hela lastbilen. Jag har aldrig hört det här förut. Nej. Det var oerhört starkt. Ja. Och hur ni gick ner och bad, ja, och hur Gud ger, ja, en ingivelse. Ja. Hur Gud kan leda i detaljer. Ja. Men sen har vi startat ett center uppe i, ja, Kitgum. Sen var det ju då 21 års gerillakrig i norra Uganda. Vid det tillfälle när jag åkte dit, då hade jag med mig Kjell Haugen och Leif Lövgren. Då skulle vi åka upp på ett seminarium i det här området där gerillan av och till slog till.
Och precis bilen framför oss hade då blivit beskjuten och chauffören hade blivit dödad. Och vi stod där, hur ska vi göra? Kjell Hagen, han sa då att vi får ställa in det här. Och jag frågade Leif, vad säger du? Ja, jag ställer gärna in, sa han då. Men jag kände ju att de väntar ju på oss där uppe. Så då så kom det förbi en anglikansk präst och då så undrade vi, vad ska vi göra? Jo, sa han, skaffa er en käpp och häng en vit flagga, en t-shirt. Vi hade ju ingen flagga med oss. Så åker ni rakt igenom området och då brukar de respektera om det är en hjälpsändning eller om vi tror att ni kommer från någon NGO eller så här då, en hjälporganisation. Så vi gjorde så, vi åkte med den där flaggan och kunde genomföra hela det här seminariet. Men bara några dagar efter att vi hade lämnat det så kom gerillan med sina vapen och fördrev Immanuel allihop. Och ingen av dem dog, men de stal en massa och det var väldigt besvärligt. Men Gud bevarade oss. Men tänk att vi hade en så frimodig pastor där, denne Martin, ja, som under denna tiden grundade 100 församlingar i det här området, ja, med sina medarbetare. Ja. Och sedan då i Kitgum, ja, har vi fått vara med och gjort en långsiktig, ja, insats. Det var ju så att vi kunde ju inte göra så mycket under själva kriget. Det var ju bara de infödda som vågade sig upp till Kitgum. Det var en och annan missionär som vågade sig dit under eskort, men det var ju väldigt farofyllt. Men så fort kriget var över där så kunde vi vara med och utveckla arbetet. Och så var ju du med, Göran, och tog ett initiativ för det här rehabiliteringscentret för ungdomar som på ett eller annat sätt är drabbade av det här kriget. Och vi har ju åkt förbi de här massgravarna. Vi har sett hur fruktansvärt de led här uppe när de blev tagna av den här LRA-gerillan. Det är sådana fasansfulla berättelser som man har fått till sig när man har intervjuat de här ungdomarna. Hur flickor har blivit sexslavar, till och med varit med och tvingats till att döda sina föräldrar eller döda andra kamrater. Om någon försökte fly, de fick tag på den, så bad de andra ungdomarna att döda den personen. Så det är fasansfulla berättelser. Och som du har sagt någon gång, Göran, det är ju inte bara när kriget är där, när kriget är över, när alla hjälporganisationer kommer på en gång och ska hjälpa, utan när kameran har slocknat och när det har gått en tid, det är då vi behövs som allra bäst för rehabilitering, för att hjälpa dem att få jobb, utbildning och så vidare. Och där finns vi nu idag med ett stort hjälpcenter. Jag tror vi har någon bild på det också. Ja, det är fantastiskt och vi är så glada för det. Men David, jag tänker på, du åker med vit flagga genom rebellkontrollerat område, åtminstone där rebellerna finns. Och du har berättat ibland, alltså du har ju varit så nära evighetens port vid mer än ett tillfälle. Och man kan ju säga att det finns tre tydliga riskområden när man är i Afrika. Det ena är malarian. Den skördar liv och den kan slå oerhört hårt. Det andra är trafiken. Och det tredje är detta utbredda våld som finns. Och du har ju varit utsatt i alla de här tre grupperna. Ja, det är under nästan att du sitter här, brorsan. Ja, frun brukar säga att jag har mer än 9 liv. Jag har ju varit nära några gånger. Vi har ju varit i flyktingläge. Jag har varit för trosknistans räkning till många länder faktiskt. Där det har varit katastrofer. Vi har ju inte valt de lättaste områdena i trosknistan. En del säger det, varför ska ni välja de här besvärliga områden, slummen i Nairobi eller de här områdena som härjas av grillan? Men det är ju där vi vill vara. Nu är vi i Kongo och vi har hjälpt till på flyktinglägen. Och för några år sedan så gjorde jag ju en resa dit för trosknistans räkning för att gå in i flyktinglägerna. Vi hade ju stora hjälpsändningar med mat och förnödenheter. Och på vägen in emot Kongo, när jag åker då med en bil, han kör lite fort, chauffören. Och jag hade bett honom ta det lite lugnt, men det gick undan i nedförbacke. Så får han kast på bilen, höll på att köra ihjäl några som stod vid vägkanten. Och så far bilen hit och dit och ser ut på fältet, kastas runt och flygs emot en sten där den landar då med taket först. Tog vi honom bild på det också. Och jag tänker, min sista stund är kommen. När den har kraschat bilen så blir det precis tyst.
Och Bolambo är en av ledarna med mig, chauffören och Mutamba. Och ingen säger någonting. Chauffören är medvetslös och avsvimmad. Och jag tänker, jag är den enda som har överlevt. Nu måste jag ta mig ur bilen om den börjar brinna eller någonting, va. Så jag tar mig ur bilen på en gång och sen vaknar de ju till den ena efter den andra. Och alla fyra klarar sig utan några större skador. Men ändå, David, det mest dramatiska. Jag vet ju att du var väldigt illa i Malaya en gång i Nairobi. Där du föll ihop och ramlade ner på golvet och slog i huvudet. Så sjuk var du. Men det mest dramatiska, David, det var vid det väpnade rånet i Nairobis slum. Kan du bara helt kort säga något? Ja, vi hade åkt in till skolan. Vi har byggt en skola mitt i Kavangare i slumområdet. Jag var med och invigde den. Det var sidamedel när vi byggde upp den där. Och sen skulle jag dit på eftermiddagen. Jag hade med mig tre ungdomar, min egen dotter. Och vi åkte in dit till skolan. Jag hade en fin samling där. Och det var klockan tre på eftermiddagen och jag sa till dem, vi låser dörrarna och stänger fönsterna när vi åker ut. Så att kan ju stickas in en hand och sådär. Men jag hade ju aldrig en tanke på att det kunde vara någon större fara. Men bara en liten bit, vi hade åkt ifrån skolan, så hör jag skottlossning. Och plötsligt stod det fyra stycken beväpnade ungdomar med pistolerna riktade emot bilen. Och jag tänkte det första, de vill ta bilen. Så jag klev ur bilen och så står jag med revolven emot mitt huvud och så säger han det, klä av dig dina kläder. Jag skulle söka igenom och se om det fanns några pengar eller sådär. Ja, vi vill ha alla era pengar, vi vill ha alla era grejer då. Slet av oss klockor och ringar och allting. Och jag står utanför bilen då och är helt övertygad om jag kommer att bli skjuten. För jag hade inga pengar på mig, jag hade det inne i bilen. Och han blev arg för det, va. Men jag vädjade till honom där jag stod, men så hör jag några skott. Och så känner jag en smärta i bakhuvudet och det börjar blöda. Och Maria, min dotter som sitter i bilen, hon ropar då, pappa är skjuten, pappa är skjuten. Jag visste inte vad som hade hänt, men jag tog min hand i bakhuvudet och fick blod på den. Så jag tänkte, jag måste ju ha träffats på något sätt. Så att det var väldigt traumatiskt. Men efter att de har tagit alla grejerna, så lämnade de bilen och fick inte ur nyckeln ur bilen. Och de skulle nog inte kunna ta sig ut heller i den här västra trafiken. Försökte de ta bilen? De försökte ta nyckeln ur bilen, men ja, det var en sån där knapp att trycka in. Ja, ja. De var väl lite skärrade också. Mm. Så att de fick inte tag på bilen. Men de gick därifrån och när de hade gått en 30-40 meter så ser jag dem och då hoppar jag in i bilen. Och då vänder de sig om och då ser de rikta pistolerna. Och så skjuter de några skott som bara dundrar förbi mig då, va. Och då blöder jag ju rätt kraftigt ifrån bakhuvudet. Jag tror det finns någon bild på det också. Så jag till, vi åker till sjukhuset. Jag körde en liten bit själv men kände att jag trodde jag höll på och nästan dö där i bilen. Så en annan chaufför tog över och körde då upp till sjukhuset. Och när jag då stapplade ur bilen och läkaren mötte, så jag tror jag blivit skjuten i bakhuvudet. Sa han det, att jag tror inte att du har blivit skjuten, för då hade du nog inte stått på dina ben. Men jag ser ett avtryck utav revolverpipan i din bakhuvud. Du har fått ett kraftigt slag, det är allt, och så rönkar de och så vidare. Men det var inget annat som hade hänt än att de hade gått bakom mig. Och jag märkte inte det, det avlossades ju flera skott. Så jag trodde på något sätt att jag hade blivit träffad av en kula, men alltså, överlevde. Gud höll ju sin hand över dig och att inget skott träffade dig, jag tror det är mer en tur, David. Jag tror att, du vet, det står ändå i Bibeln att på något sätt våra dagar är räknade. Och jag tror Gud har hållit sin hand över dig. Maria, hon trodde ju att det var en ängel som höll handen framför pistolpipan. Och att de hade velat skjuta av ett skott där. Men det blev inte så. Då slog de till mig med revolven istället. Jag tror att Guds änglar är mer aktiva. Absolut. Än valianer. Ja. Men de har fått jobbat ganska mycket för att hjälpa dig. Ja, jag är väldigt tacksam för Guds änglar. De finns där hela tiden. Men David, livet är ju inte alltid solskensberättelsen. Vi är så glada varje gång en svår situation får en lycklig lösning. Men ibland kan vi drabbas. Och han som är Gud på höjden är också Gud i dalen. Absolut. Det vet jag att både du och jag predikar om ibland. Absolut. Och ni prövades ju kraftigt här när din son Jonas blev svårt sjuk. Och hans liv gick inte att rädda. Nej.
David, han var ju så ung. Mm. Det är svårt att ta sig igenom ett sånt mörker. Absolut. Hur tänker du när du ser tillbaka på detta? Det är ju liv och död, det är ju svårt att råda över. Och vi hade ju aldrig räknat med att få mista ett barn. Han var ju så levnadsglad, Jonas. Och han hade visserligen en sjukdom, tarmsjukdom som han fick behandling för, kortison. Men så drabbades han av en barnsjukdom, vattkoppe, när vi hade varit i Sydafrika. Och det ledde till en blodförgiftning, så han lades in på sjukhuset. Och mot alla odds, de gjorde allt vad de kunde. Läkarna var väl lite sen i bedömningen, men de gjorde väl allt vad de kunde sedan när väl satt igång. Men till slut så fick de ge upp. Kroppen akade inte längre, och det var tunga dagar för oss, hela familjen. Men vi fick lägga också det i Guds händer och gå vidare. Och nu fick vi vara med och starta en fond efter det att Jonas har gått bort. Det var min syster Dottie som föreslog det. Och sen har vi varit med och fått in pengar för att då till hans minne hjälpa andra skolungdomar. Det har bland annat byggts ett logement i Komotobo. Jag tror jag har en bild på det också. För de pengar som har kommit in till minne av Jonas. Och det känns då på något sätt, mitt i allt detta djupa, tragiska som vi aldrig kommer riktigt över, som ändå han lever vidare genom att få hjälpa andra ungdomar som inte får den chansen. Och skulle det finnas någon som känner jag skulle vara med och hjälpa ungdomar till utbildning, jag tycker det kanske är det bästa sättet att hjälpa fattiga och utsatta människor. Det ge dem en utbildning, ge dem en möjlighet, antingen teoretisk eller praktisk utbildning, så att de kan få ett jobb och försörja sig själva. För det finns ingenting så som höjer självkänslan som att själv kunna försörja sig. Så det vill jag verkligen uppmana till. Det kanske är så också att du som ser det här programmet har också varit utsatt för prövningar. Och jag tror det kan också trösta och styrka att även då som min bror David, som egentligen i princip har gett hela sitt liv åt att tjäna Gud tillsammans med sin hustru, att prövningar kan drabba vem som helst. Och det är sånt som inte man ropar på. Det finns där bara som en del av livet. Och min bror David brukar säga så här, att när en del säger att ja, Gud har en mening med allt, då brukar du säga, David, att det kan vara svårt att kanske se så, men man kan finna en mening i livets alla omständigheter. För den som älskar Gud samverkar alltid det bästa. Man bär smärtan med sig, men man kan ändå på något sätt hitta ändå, så att man finner en mening mitt i detta mörka, detta djupa. Vi har ju det utifrån Bibeln också, om man tittar på apostlagärningarna. Jakob, en av apostlarna, han blev fängslad och han blev halshuggen. Men när Petrus blev fängslad, då kom ängeln och öppnade dörren så han kom ut. Var Petrus mer gudfruktig än Jakob? Det kan man ju inte säga. Han hade ju till och med förnekat Jesus. Så det där är nåd ibland. När Gud griper in, gör under, skyddar oss. Vi kan inte säga att vi alltid kommer att slippa undan problemen. Men han är med oss också i de svåra stunderna. Han var med Jakob när han fick plikta med sitt liv. Och han var med Petrus när ängeln tog honom ut ur fängelset. Och så är det i livet. Ibland så drabbas vi av sorg, sjukdom och död. Och vi kan inte annat än att lägga det ner vid Guds fötter och säga, vi begriper inte det här. Men du Gud, du vet allting. Du vet vad som är bäst för oss människor. Och vi lägger vårt liv i dina händer. För du Jesus har sagt, jag ska aldrig överge. Det är vår visshet. Och han som är Gud på höjden, han är också Gud i dalen. David, vårt program tillgår mot sitt slut. Men du har varit inne i Nordkorea. Ett omöjligt land. Du har varit på Filippinerna strax efter att tyfonen hade nästan ödelagt och gjort det så som ett krigsscenario. Och du har varit i Kina. Men vi har bara någon minut kvar. Vad kan du sammanfatta? Jag kan ju säga att Nordkorea är ju
dagsaktuellt idag. Jag lyssnade på nyheterna på vägen hit och man sa att ungefär 70% ute landets befolkning räknar man med idag svälte. Mycket på grund av de ännu hårdare sanktionerna emot Nordkorea. Och det är ju tragiskt egentligen att den här stormaktspolitiken drabbar enskilda fattiga människor. Jag har ingen lösning på problemen i Nordkorea, men vi vill hjälpa folket där och tänka trosgnistan. Med missionen i sitt namn, en kristen organisation, har fått en sån favör att komma in där. Vi är absolut frimodiga med att vi är en kristen hjälporganisation. Vi kan inte predika än, kan inte ha möten, vi kan inte dela ut biblar. Men vi kan visa på Jesu kärleksbudskap. Vi har fört in massor med mat, vi har hjälpt med förnödenheter på olika sätt. Och bara för någon månad sedan så var en av våra medarbetare där, Mika Halkola, Per-Arne Evensson var ju annars den som började arbetet i Nordkorea. Gud öppnade en dörr. Så vi är tacksamma att vi får vara på olika ställen där vi behövs som allra bäst. Och utan er hjälp, kära tittare, ni som är med och ger era gåvor, så skulle vi inte kunna åka ut och göra de här insatserna. Ni ska få vara med en gång och dela lönen tillsammans med oss. Tack för att ni är med och stöder oss på olika sätt. Vid något tillfälle var det ju så också faktiskt att till och med något radikalt kommunistparti skickade bidrag till trosgnistan flera gånger för att vi skulle vara med och hjälpa dem, de fattiga där ute. Vår programtid går nu mot sitt slut. Men jag tänker på Jesu missionsbefallning där Jesus säger: gå ut i hela världen, predika evangelium för allt skapat. Och sedan så säger han också: och se, jag är med er alla dagar in till tidens ände. Och han säger också så här: mig är given all makt i himmelen och på jorden. Det är tre viktiga saker som kommer fram i denna enormt starka missionsbefallning. Framförallt är det att Jesus har den största makten. Ingen kan annars göra anspråk på de orden: mig är given all makt. Men Jesus säger det. Han har också gett oss det största uppdraget, det som det har drabbat både David och mig. Kallelsen att få berätta om Jesus, det är det största uppdraget. Och jag tror jag kan säga det är det förnämsta uppdraget. Gå ut i hela världen och predika evangelium för allt. Det är ett gränslöst uppdrag och det är konungarnas konung som har gett det. Och det tredje är, han lovar sin närvaro. Han är med oss inte bara när vi är på höjden, men han är också med oss i dalen. Tack för att du har tittat på oss idag. Och vi önskar dig Guds rika välsignelse. Och är det någonting i programmet som på ett särskilt sätt har berört dig, så välkommen att ta kontakt med oss på Trosgnistan. Gud välsigna dig och hoppas vi ses fler gånger här över våra tv-program. Tack.